Tittarnas hårda kritik mot TV4 efter upptäckten i talkshowen Tilde, irriterad och ledsen. Tilde Dom Paula Ebbys talkshow har haft premiär. Många tittare har reagerat positivt medan andra riktar kritik mot TV4. Läs varför här. För ett par år sedan fick den etablerade programledaren Tilde Dom Paula Ebby sin egna talkshow Tilde på TV4. Ett format där hon möter gäster för samtal och artistframträdanden. Programmet sänds direkt från Junibacken i Stockholm och har nyligen haft premiär. Bland andra gästade Arvingarna och Felix Herngren. Men vad tyckte tittarna om premiären? Tittarnas reaktioner efter premiären av Tilde, Super. På TV4s Facebook strömmade in kommentarer efter premiären. Allt var toppen och Tilde är super. Extra glad över att fantastiska Siv var med och jag träffat henne då hon var programledare i 4 med 4:an eller 3:an, skriver en tittare i en kommentar. Vilket härligt gäng på säsongens första avsnitt. Det var ingen specifik sekvens av programmet som jag tyckte mer om. Det var helheten som var bäst, hälsar en annan. Kritiken mot TV4-programmet inte textat. Däremot är flera fandersamma och kritiska till TV4 då de inte kunde se programmet med textning. Flera menar att det annars funkar på andra program, men inte med Tilde. Jag och flera med mig som är hörselskadade kunde inte ta del av programmet på att det inte var textat. Varför? Testade TV4 Play likadant där. Blev både irriterad och ledsen. Skulle vara fint med en förklaring, skriver en tittare och fortsätter. Det gäller enbart Tildes program, mycket märkligt, jag har inställt på min TV så det blir automatisk text på programmen. Håller med dig även som hörande är det svårt när de ibland pratar i mun på varandra, hälsar en annan och får medhåll. Håller med, händer allt som oftast. Kass kanal när det gäller textning. Annars okej. Okay. Tilde Dom Paula Ebby, det är ärligare om det är live. Numera sänds programmet live något som Tilde beskriver som ärligare. Det är ärligare om det är live, för då måste jag komma till den frågan som är känslig eller svår utan att ha värmt upp i 40 minuter innan, säger Tilde till Aftonbladet. Hänt har sökt Tilde Dom Paula Ebby om premiären och TV4 om textningen.